Tjenare Pontus här, och idag så hade jag tänkt att göra ett nytt avsnitt ifrån TMMS, Acecrofter Server. Så ja, här är jag i mitt hus och nu undrar ni möjligtvis, vad är det där för någonting där utanför? Så ja, jag tänkte bara ta och visa det lite snabbt. Det är en mobspawn, eller en XP-farm, men inte riktigt fått den att fungera än, som ni ser, som det inte kommer några monster här och så. Vänta. Nej, det var inte därifrån. Ja, men där uppe ska de spåna och så ska de trilla ner här. Och jag har byggt en steg upp så jag ska kunna kolla vad som är fel. Men jag har inte hittat felet än, så ja, det är någonting som jag får fixa lite senare. Men ja, idag så hade jag tänkt att spela in 10 minuter, en kvart kanske. Inte så jättelänge, men jag hade tänkt att kanske mina lite. Och här var öppet, ska det inte vara. Men jag tänkte först ta och visa min farm, så ja. Här är först en liten träfarm. Det är meningen att man liksom hugger ner det här och tar en säpling och så liksom. Jag har sjukt mycket bonil så jag liksom bara planterar honom så, men ja. Här är meningen att det ska vara seeds. Det har jag tydligen glömt att sätta dit eftersom de inte var där, men också har jag 2 meloner här då. Så ja, det är min farm i alla fall. Och jag har också en till här inne. En sån här, vad heter det? En netherwart. Här då. Man får ju 3 för varje. Så får man liksom behålla en 2-3 delar. Så får man plantera ut dem igen. Jag tror att när man planterar seeds då får man... Oj, tjena. Ja, läfta direkt. Ja, när man planterar seeds så tror jag man får en sån här sån wheat sock, och så får man hälften att plantera ut igen. Inte för att det spelar någon stor roll, men ja. Så jag ska bara ta och hämta lite facklor så kan vi börja för lilla mineäventyr. Jag bara sa oj när han gick in där, för att han brukar inte vara inne så ofta. Men ja, ibland så bara går den in så går den ut. Men ska vi se, ja, här har vi 63 facklor, det borde räcka. Då går vi ner. Jag håller dörrarna i private för att jag inte vill att någon ska förstöra. Så jag har med mig 2 mycket bra pickaxes. Den ena med silk touch. Det är den här Unbreaking 3 Efficiency 4 Silk Touch. Ett fick jag gratis av en schysst kille. Jag kommer inte ihåg vem det är. Awkward. Men ja, den fick jag helt gratis. Och den här Unbreaking 3 Fortune 3 Efficiency 4 köpte jag för 25 diamonds. Eller, inte 25 diamonds, 25 iron. Så väldigt schysst av honom att inte ta så mycket betalt. Och här var lite iron som jag typ lämnat. Varför hugger jag med silk touch? Nej, det gjorde jag inte. Jag glömde att iron är ju så här. Så. Jag kanske ska hugga iron med silk touchen. Eller. Eftersom att annars slösar jag på min fortune. För jag är mer rädd om min fortune än om min silk touch. Jag får tänka lite efter vad de heter. Så här har jag gjort en ganska lång gång, bara liksom gräver ut lite random på olika ställen. Och här borta någonstans så hittade jag 8 diamonds i samma år faktiskt. Så, och så hade jag fortune med mig, så jag fick sjukt mycket diamonds av den. Så jag tror jag fick kanske, jag tror jag fick 3 eller 4 från varje, så jag fick typ, vad var det, jag hittade 8 stycken, 8 gånger 4, det blir 32, ja, fick typ 32 diamonds av det eller någonting sånt, men det där är min fortune. Fortsätter vi lite här bara.
Vilken höjd är vi på? Vi är i 18. Ska vi ner lite? Så sjukt snabb också. Men det är därför man har efficiency på den. Så jag borde, jag har unbreaking på alla mina. Så det tar ju lång tid innan de går sönder. Så. Därför kan jag använda den på onödiga block som dirt och sånt också. Vart är vi nu? Vi är på 9. Vi lägger ner så långt. Jag har för mig att de spånar mig på 30. Nej. Nej, jag spånar mig på 5 tror jag kom fram till sen. 8. 7. Här är någon annans gång. Ska jag inte hålla på att ändra gångar. Går så. Oj, iron. Hugga den med min silk touch. Så. Men, ska bara kolla snabbt. Vi är på 8 fortfarande. Då går vi ner 7. Men, kom ner. Varför? Vänta, det här är ju... Nej, skoja bara. Tänkte att det var min gång. Hugger mig åt sidan och bygger upp mig. Det var väl här som jag trillade ner. Eller? Åh, jag är helt borta. Det här var ju... Jo, det här är visst min gång. Kom igen nu. Snälla. Så. Så där. Det blir bra. Jag är fortfarande på 8. 8. 7. 6. Men han har ju gånger överallt den här läskiga killen. Bestäm dig vad du vill hugga. Här då. 6. 5. Perfect. Jag tror jag ska göra ett litet så här uthuggningsrum. Skulle gärna hitta en cave, men finns det bedrock redan på 5? Då ska jag upp lite. Orkar inte hålla på med bedrock. Ja, skitigt. Vi kör på här bara. Lava direkt, självklart. Lapis. Som ni ser så använder jag mitt techpack som jag alltid kommer att göra nu för tiden om jag inte skulle tröttna på det. Så här ser lapsen ut i mitt techpack. Man kan bli... Oj! Nu måste jag ta fram ett block fort. Alltså, fan, nu är jag fast där. Bort. Så. Okej, nu känns det lite farligt här. Kan man gå här? Nej, kan man inte. Antar jag att jag får gå någon annanstans. Tror jag går här. Men snälla! Men, vad är det här? Är det här något? Är det här skämt eller? Jag tror då jag får gå lite. Jag tror jag råkar hugga ut det här själva. Sätter jag ut en sån där. Och så fortsätter vi här, ner här istället. Så är det så. Och så kom jag in i någon annans mine, såklart.
Finns det någonstans jag kan gå här? Det är så sjukt fullt i Paradox. Alla har ju grävt som galningar. Här då? Kan jag få gräva här eller? 11, 10, 9, 8, 7. Torch. Sex. Varför går jag ner längre för? Här blir bra. Så tar vi den och bara fortsätter rakt fram här. Och hoppas vi att det inte är någon lava här. Men det är det såklart, för det är så det går för mig när jag spelar Minecraft. Försvinn. Kör den snabba vägen. Ok, då vet jag det. Vänta lite, jag är tillbaks om en kort sekund. Så, då var jag tillbaka igen. Och ska vi se. Här var det lite kol och sånt. Hugga med min... Vänta. Jag kanske sa fel förut, men jag orkar inte bli med. Hugga med... Lava! Close call. Ibland så finns det saker här under, bredvid bedrocken. Allt värt att kolla. Men alltså, det här stället är ju fan helt fullt av lava. Alltså, kolla. Lava överallt. Fy fan. Försvinn. Ni gillar det. Okej, nu ska jag vara... Sen ska jag göra så här. Och så fortsätt. Här var det typ... Men skit i det. Jag behöver inte den där. Ta den här kolen. Och så får vi ta och bygga på något annat ställe. Om jag gick under här kanske. Nej, hepp. Då kommer jag tillbaka till hans lilla mine. Jävla stor är den här. Okej. Om jag är vid minus 406. Då så kan jag komma upp. Jag ska bara ta döden eller saken. Med mitt enchanted svärd. Så tar jag och sätter ut här. Så hugger jag bort det så han aldrig vet att jag var här. Sätter ut där så att det är fel. Eller? Nej. Sätter ut en torch här så att inte spana saker. Så går vi till minus 46. Eller minus 47, lika bra. Nej, hepp, då var det en annan grotta här. Men där är en naturlig grotta, så... Abandoned Mineshaft. Den här läraren har tagit typ som... Nej, tack för det. Antar jag. Då går vi på ett äventyr som redan är typ utforskat, men... Vet aldrig vad som kan finnas någonstans.
Men det har tagit här nu kanske det inte har varit. Jo, det har de. Men här nere, ja. Här lär han inte ha varit. Nej, här ser jag inte ut som han har varit. Då kör vi här. Jo, här har han nog varit. Oj, vad fan var det? Vartifrån kom det? Här har den däremot inte varit, hoppas jag. Ser inte ut som han har varit här. Men här ser det ut som han har varit. Eller så är det bara lavan. Ja. Kom härifrån va? Här var redstone va? Japp. Tar den. Ingenting här. Då tar vi lite iron. Sådär ja. Lite iron här också. Blir perfekt. T-shirten, join the game. Här verkar det ta stopp, eller? Kanske inte. Tyvärr. Men det finns många gånger. Jag kan gå in i en annan bara. Jungle? Hopp, här var det tydligen jungle biome. Iron här är bra. Det är nice vet du. Nej men. Alla gillar väl iron, antar jag. Det känns som det har blivit så sjukt vanligt när det var så här. Förut så kunde man ju bli glad om liksom inte iron, men nu är det typ. Jag har redan liksom 31 och jag har liksom inte ens varit på jakt efter det. Simma fortare. Okej, här någonstans är det en spindel. Eller flera. Uff, satan, jag har bara 3 AP bort härifrån. Kom inte hit en fula, smala sak. Skjut mig, försök skjuta mig då. Så löser på några pilar. Gillar oss snälla. Gillar fortare. Nej, han står bakom en sån. Fan. Han blev ju skadad helt random. Jag tror jag hittar alla med det här grymma svärdet alltså. Där. Kom ner hit den fula jävel. Ursäktar mig till alla spindelälskare. Men
Nu måste jag känna att den är sjukt ful. Just det, brinn. Brinn. Så, tar vi slash spawn. Men ja, det, jag tror det var allt för det här avsnittet. Så hände inte så jättemycket. Men vi var på ett litet mineäventyr och ja. Helt okej. Okay. Kom tillbaka med lite lapis, redstone, coal och iron. Så ja, det är bra. Så ja, det var allt för det här avsnittet. Så jag säger tack för mig. Hej då.